vänster ligger jag typ. Han hade... Fan vilken noob. Fett, du måste klippa där. Fan vilken jävla noob alltså. Herregud alltså. Ska bara kolla så att det inte är någon mer, motherfucker. Jag tänkte rätt dock. Ja. Jag tänkte, okej, okay, den killen kommer... Alltså, han är där, han kommer säkert flyga upstairs. Om han flyger upstairs, han är körd. Där ligger du va? Ja, nej. Där fan gör du det. Där du. Jag vet inte fan vad han heter, minns inte. Men han ska ha en port. Jag är länsad. Kan ha box. Åh oh, nej. Jag är given. Jag vet inte. Hör du kassade? Jag vet inte om jag hörde något. Han är ju där! Han är där! Du kan hacka det här flinkar här. Surprise, motherfucker! En till ner, hörpå. Om man ska dö, du vet vad fan. Stopp! Du fick inte där inne. Nej, jag skojar bara. Nej, jag trodde också det, fan. Såg du hade singletap på? Såg du? Ja, jag såg.